Vi ska prata om grafteori. Nu ska vi igenom några begrepp som vi kommer att använda oss av. Och vad menas då med en graf? Jo, grafteori är ett område inom den diskreta matematiken. Och en graf är en struktur av hörn som är sammanbundna med kanter. Och vi kan ta ett exempel. Här har vi exempel på en graf. Vi har då våra så kallade hörn. Som även kan gå under namnet noder. Så varje sån här punkt är ett hörn. Och sen har vi att de är sammanbundna med kanter. Det där är då linjen mellan den. Så det är då en kant. Det är en linje mellan två stycken hörn. Och kan även gå under namnet båge. Här har vi en till graf. Vi har fortfarande fyra stycken hörn. Och då ser vi att vi kan ha flera kanter mellan två stycken hörn. Här har vi en kant mellan A och C. Och här är en kant mellan A och C. Så alltså två stycken olika möjligheter att ta oss till C från A. Nu ska vi gå in på lite begrepp som vi kommer att använda oss av. Det första är då en vandring. Vad menar man med en vandring i en graf? Jo, det är en förflyttning i en graf från hörn till hörn längs en eller flera kanter. Så vi utgår ifrån den här grafen. Och då ser vi att vi har markerat ut en vandring. Vi börjar i hörn A och så går vi då till hörn C. Sen går vi till hörn D. Sen går vi till hörn B. Sen går vi tillbaka till C igen och slutligen tillbaka till A. Då har vi gjort en vandring. Sen ska vi gå en väg och det är lite annorlunda. Det är en vandring i en graf som inte passerar någon kant mer än en gång. I vår vandring här, då passerar vi ju samma kant två gånger. Men går vi en väg, då får vi inte göra det. Och då har vi ett exempel. I det här fallet utgår vi från hörn A, vi går till B. Sen går vi till C och så går vi till D och sen går vi till B. Vi har gjort en väg eftersom vi har inte passerat samma kant mer än en gång. Och då ska vi fortsätta med någonting som heter krets. En krets, det är en väg som är sluten. Det ser den börjar och slutar i samma hörn. Vi tar ett exempel. Vi börjar i hörnet D. Sen går vi då till C. Och så går vi till A. Sen går vi tillbaka till C. Och sen går vi till B. Och slutligen till D igen. Då är vi tillbaka där vi börjar. Nu har vi gått en väg, för vi ser att vi passerar varje kant endast en gång. Och då har vi gjort en krets, så vi kommer tillbaka där vi börjar. Sen kan vi prata om en stig. En stig är en väg som inte passerar något hörn mer än en gång. För här när vi gick vår väg så ser vi att vi passerar i samma hörn flera gånger. När vi går från D till C och så från C till A, sen går vi tillbaka från A till C. Då passerar C två gånger. Men en stig, då får man inte göra det. Så exempelvis går från B till C. Och sen går från C till A. Då har det gått en stig. Du bara passerar varje hörn en gång. Och sen har vi då en cykel. Vilket innebär en stig som är sluten. Det vill säga den börjar och slutar i samma hörn. Så innebär att vi börjar i alla fall i B. Då går vi till C. Sen går vi då till A och slutligen tillbaka till B. Då har vi gått en cykel. Vi börjar och slutar på samma ställe. Och sen har vi då passerat varje hörn endast en gång. Och sen kan man prata om hörnets grad. Eller om man vill valens. Det är antal kanter som utgår från ett hörn. Vilket innebär att vill vi skriva upp det. Så skriver vi som DEG och sen vilket hörn vi har. Vilket betyder degeneracy av A eller helt enkelt graden av A. Hur många kanter utgår från A? Jo, 1, 2, 3. Då är graden 3. Om vi tar hörnet B. Vad är då graden på hörnet B? Jo, då har vi, utgår vi 1, 2, 3 kanter. Det är också 3.
Och sen tar vi C. Hörnet C, då ser vi att 1, 2, 3, 4 kanter som utgår därifrån. Det är hörnets grad 4. Och slutligen så tar vi hörnet D. Det är 1, 2. Det är hörnets grad 2. Så nu har vi gått igenom några begrepp som vi kommer fortsätta använda oss av. Och sen kan det ju vara så att de här begreppen kan se lite annorlunda ut i form av hur de är definierade på andra ställen. Men vi utgår ifrån de här begreppen.